Varmt välkomna till Avspelare för spelare för första gången med mig, Gusten Dahlin, som programledare med en övriga ansikten. Känner ni igen? Thomas Wilbacher, välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Jo, det är bra. Ser fram emot en fullspäckad fotbollshelg som vanligt. Nu är Bundesliga igång också, så det blir mycket fotboll. Det antar jag att spelexpert Daniel Olenklint gör också, trots att han numera befinner sig på sydligare breddgrader. Ja, det stämmer. Jag trampar ju på den skånska myllan för tillfället. Jag kommer att vara med i studion ofta framöver, men idag kör vi på Skype. Det gör vi, och precis som Thomas plockade upp här så är vi nu bara Bundesliga ifrån att ha alla stora ligor igång i Europa. Härligt. Ja, men det är härligt. Det känns skönt att vara tillbaka, att det blir fulltaligt med ligorna. Och nu kommer vi till en sån här helg som man har längtat efter med otroligt mycket fotboll. Och det börjar ju redan på fredagen, vilket är kul. Mm. Som sig bör så sparkar Bundesliga igång med regerande mästarna. Och de tar sig an Werder Bremen på hemmaplan. Vad säger vi om den matchen? Det ska bli intressant att se de första stegen som det här Ancelotti Bayern München får stappla. Ancelotti är ju på många sätt en garanti. Han har redan bevisat att han är en av de absolut bästa tränarna som just nu är verksamma. Och han kommer säkerligen göra det jättebra i Bayern München. Men ja, möter ett Werder Bremen här. Vi vet alltid i premiäromgångarna att de här lite tyngre lagen, favoriterna, ofta är lite nedtränade och sådär. Så man ska vara lite försiktig. Olenklint, i fjol såg vi ju Bayern München som vanligt slakta allt motstånd på hemmaplan. Förväntar du dig någonting annat i år? Ja, utan tvekan. Werder Bremen tror jag tillhör den bortre, undre halvan i år. Kan till och med riskera att slåss om kontraktet. Så att, det ska vara klassskillnad här. Och notera också då att Ancelotti, ja, han spelar faktiskt Alaba som vänsterback och Lahm som högerback. Jag tror att Bayern München-spelarna är ganska nöjda med att ordningen är återställd här nu. Pep hade ju lite luriga idéer bitvis med Bayern München. Men inga rekommendationer till de här oddsen? Nej, det har jag inte. Jag vill gärna se första omgången här av tyska ligan. Men det är klart att vi tror att Bayern München har en väldigt bra chans att vinna med flera mål. Så att ska man kika mot något så är det väl Bayern München mot minus 2,5 i så fall. Nu tar vi inte upp den specifika matchen, men jag vet att du vill flagga lite för ett annat lag under den här säsongen. Ja, men det är ju trevligt att sitta med långtidsspel, och jag tycker att man kan kolla lite åt Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen som har gjort en väldigt, väldigt stark sommar. Man har värvat Dragovic, österrikaren som har varit i Dynamo Kiev tidigare. En jättebra spelare som har sökts och jagats av storklubbar. Där drog Bayer Leverkusen det längsta strået. Plus att man då hittills i alla fall har lyckats behålla alla sina nyckelspelare, och inte minst framåt då, där man har varit otroligt bra i Bundesliga och för all del även i Europaspelen med inblandning i många målrika matcher. Kryddat nu också med Hoffenheims stora stjärna Kevin Folland. Exakt, ytterligare ett av de nyförvärven då, som man ska hålla ett extra öga på. Det här är ett Bayer Leverkusen som är byggt med spets och för all del också bredd. Det är det man har gjort här under sommaren, man har fått in fler spelare. Man har fortfarande Toprak kvar till exempel i försvaret, får se om han stannar när deadline day har varit, men det är ett Bayer Leverkusen som verkligen tar upp jakten här tillsammans med Dortmund, ska ju sägas, om ligatiteln. Om man nu vill rygga något säsongsspel så går det väl att hålla utkik på Football United? Absolut, dels det, och sen så kolla in på Unibet såklart. Där finns bland annat Bayer Leverkusen utan Bayern München till 4 gånger pengarna om man tycker att det är bra. Jag har inte tagit någonting själv än, men jag tycker att det projektet som den sportsliga ledningen i Leverkusen håller på att bygga upp är jättespännande. Efter Bundesliga-premiären på fredagskvällen så rullar den andra omgången av spanska La Liga igång. Olenklint, vad säger vi om premiärhelgen? Ja, det var en match som stack ut. Det var en match mellan Sevilla och Espanyol. Två lag som spelade med hög press och bitvis ett obefintligt försvarsspel. Matchen slutade också 6-4 och det var en riktigt härlig fotbollsmatch. Och jag vet att Thomas, han ska följa upp det här spåret med Espanyol på fredag. Mm, det leder oss in på programmets första spelrekommendation. Ja, man vill ju sitta där på fredagskvällen med någonting. Och jag tycker ändå att
2,40 över 2,5 i Espanyol Malaga är ruggigt högt. Men speciellt då med tanke på den här premiären som Espanyol var inblandad i med 6-3 mot Sevilla. Det är inte så att Malaga kommer hit och är något defensivt lag, utan jag tror att det kan bli fart och fläkt även här. Kollar man då på Espanyol, vad de gjort sedan dess? Jo, de har fått in Demichelis. Det är knappast så att han kommer in och styr upp en backlinje. Han kommer inte täta den läckan. Nej, det kommer han verkligen inte göra. Vill man ha lite hängslen och livrem i den här matchen så skulle man ju såklart kunna spela över 2. Det betyder att man får pengarna tillbaka om det stannar vid 2 mål. Det får man till priser runt 1,80. Men jag tycker att det är konstigt ändå att det står så här högt, hela 2,40 då, för över 2,5 mål, med tanke på hur öppet det var bakåt och ändå att man lyckades göra 3 mål då mot Sevilla. Jag ska säga så också att det var ju lågt räknat 6 mål med tanke på hur mycket målchanser som Sevilla hade. Ja, det hade kunnat bli 10 mål till i den här matchen. Ja, men det känns lite som det. Och att det självklart så har man ju haft ett försvarsfokus i veckan och försökt att komma till bukt med vad var det egentligen vi gjorde fel. Men jag kan ändå inte riktigt se att man har styrt upp allting på en vecka, och det kommer nog bli öppet även här. Vi rekommenderar alltså ett målspel i Barcelona sen fredagskväll. På lördagen så fortsätter sedan Premier League, och där duggar ju stormatcherna tätt. Tidiga matchen är Tottenham mot Liverpool. Olen Klint, take it away. Ja, den här matchen är vi nog många som ser fram emot. Ligger riktigt fint här efter lunchen tidigt på lördag. Och jag kommer återigen, det är tredje veckan i rad, snacka om ett överspel i Liverpools match. Det gick ju bet senast, det gick bra i premiären, men det var mycket otur inblandat. Det blev en förlust, 2-0 borta mot Burnley. Man var, ja, det var ju otroligt att inte Liverpool gör mål i den matchen. Verkligen. En hel halvlek till exempel på sig då med en offensiv uppställning och först reducera. Men det är historia nu. Vi vet att Klopp spelar väldigt offensivt. Jag tycker fortfarande inte att försvaret ser speciellt bra ut. Det visar 3 insläppta mot Arsenal, 2 insläppta mot Burnley senast. Framåt ser det bra ut. Man saknade ju Mané senast. Han hade ju skadat sin axel där några dagar innan förra matchen, och det är nog ett litet minus, eller det var ett litet minus att Mané var med. Så en Mané på topp nu tillsammans med Coutinho och Firmino tror jag kommer att ställa till det för Tottenhams försvar. Och omvänt, Kane eller Jansen på topp i Tottenham kommer ju också då kunna hota en begränsad backlinje i Liverpool. Så att Liverpool kommer upp den här. Vi såg ju Tottenham slita oerhört ont med att få hål på Crystal Palace i förra omgången, men det känns som att det snarare är undantaget som bekräftar regeln att Pochettinos Tottenham kommer fortsätta göra mål den här säsongen. Ja, det var ju ett defensivt Palace man mötte där. Jag tror man får helt andra ytor mot Liverpool här. Ska även skjuta in att första målvakten Lloris, som har varit så bra den senaste tiden i Tottenham, fortsatt är skadad, så att det är även en andra målvakt då i form av Worm i Liverpool, eller i Tottenham. Vi får hoppas att form är ur form. Några invändningar på Olen Klints överspel? Nej, det vågar jag inte. Även om man är i Skåne. Klassisk avsparkstid här i Sverige är ju 16.00. Då vill Daniel prata om Watford mot Arsenal. Ja, det är nog många Arsenal-supportrar som sliter sitt hår här. Wenger har ju inte lyckats på transfermarknaden. Han tog in Xhaka. En dyr värvning, inget ont om Xhaka, men den är inte speciellt spektakulär om man nu ska sikta mot ligatiteln. Gick på pumpen i premiären mot Liverpool. Spelade väl lite stabilare senast mot Leicester. Det var Koscielny tillbaka i försvaret. Och han kommer ju starta här igen. Det är ett kraftigt plus för Arsenal. Kan även välkomna tillbaka Özil. Özil fick ju lite vila efter en lång EM-turnering. Och ja, det börjar se bättre ut truppmässigt i Arsenal. Giroud hoppade in senast till exempel. Även han fick vila efter EM. Så att, det är ett Arsenal som borde vara på uppgång. Och vi har lärt oss lite grann att Arsenal är faktiskt bäst under press. När laget vinner ett par matcher i rad, ja, då brukar det komma en flopp, en förlust. Men när man nu är lite pressade med bara en poäng efter 2 omgångar, då tror jag att man gör en bra insats. Har dock inga spelförslag, men jag sneglar mot Arsenal här till knappt 1,80. Samtidigt ska vi komma ihåg att Watford förra säsongen gjorde livet surt för många topplag. Ja, de gjorde det, och det kommer de säkert fortsätta göra. Men ja, jag håller med Daniel här, det är nog bäst att se upp den här matchen.
Stor match även i Italien på lördag, avspark 18.00 på Olympico, där Lazio tar sig an fjolårssegrarna Juventus. Två lag med tre poäng vardera på kontot efter premiären. Ja, det är ju så. Juventus stod för en stabil prestation mot Fiorentina. Riskminimerade, även om Florenslaget studsade upp och kvitterade i den andra halvleken. Så såg det väldigt, som det alltid har gjort egentligen för Juventus de senaste 5-6 säsongerna, väldigt tryckt ut bakåt. Och behöver man så byter man in 36 mål i Higuain. Det var ju precis det som hände. Man började med Mandzukic och Dybala, och sen så kom då Higuain, som inte riktigt har varit i form, men uppenbarligen ändå så är han i tillräcklig form för att kunna göra ett ganska svårt mål. Såg enkelt ut, men ganska svårt mål tycker jag. Mot Fiorentina, som också då, han började betala av sin prislapp på runt 900 miljoner kronor. Så Juventus har tuffat igång, fått en bättre start än vad man fick i fjol. Jag tror att man kommer liksom, ta ett ganska kraftigt kommando. Däremot så ställs man mot ett tufft Lazio här. Ja, vart har man Lazio efter den premiären? Det kändes som att vi fick se två Lazio. Ja, det var väldigt svängigt. Det var bra i ena stunden och sen så var det lite problem i backen, i backlinjen. Man ska komma ihåg att De Vrij, nyckelspelare i backlinjen, är tillbaka. Han var bort hela fjolårssäsongen på grund av skada. Det hämmade Lazio väldigt mycket. Men på hemmaplan här så är man starka. Och jag tycker det kändes som så mot Fiorentina här för Juventus del, att man inte riktigt är på 100% än. Snarare på 70-80%. Och man kommer nog inte gå all in i den här matchen mot Lazio heller. Så jag vågar mig. Jag tror väldigt mycket på Juventus såklart den här säsongen. Går inte att göra annat. De är på pappret helt överlägsna. Men inget speltips här den andra omgången mot ett Lazio som känns väldigt lynniga. Och det måste man också säga efter premiären som du är inne på. Korrekta priser enligt Wilbacher. Har Olen Klint någonting att tillägga till Lazio och Juventus? Nej, Thomas är ju väldigt stark och kunnig om Italien, så att det ska mycket till för att jag ska tillägga någonting där. Och nej, ingenting i den här matchen, men den ska bli väldigt intressant att se vart framförallt Lazio tar vägen efter en överraskande bra premiär. Bortalaget Juventus hur som helst favorittippat, precis som Manchester United är samma lördag kväll borta mot Hull. Zlatan, han har öppnat målkontot med tre kassar på två matcher. Fortsätter det mot Hull, Olan? Ja, det är nog mycket som talar för det. Hull har ju visserligen tagit två segrar. Båda har ju varit som underdogs. Men vi måste ju ändå titta lite grann på lagstyrkorna här. Hull är ett lag med klart begränsad trupp. Troligtvis den sämsta truppen i Premier League, och det säger jag trots att laget har tagit två segrar. Men det har varit en del flyt inblandat i de här matcherna. Vi ska inte överskatta Hull på de här prestationerna. Nu möter man ett Man United som har fått en drömstart. Försvaret ser stabilt ut. Man fick in Paul Pogba senast som gjorde en helt okej insats. Han är säkert mycket bättre med en veckas träning här efter förra matchen också. En Zlatan i toppform. Ja, det ser väldigt bra ut i United. Jag har stor tro på bortalaget här. Och även om oddset då kanske kan tyckas vara begränsat, 1.48 mot ett lag som har vunnit två raka, så hävdar jag att det här är definitivt botten mot toppen i Premier League. Och det här löser Mourinho, Zlatan och Pogba. För de som vill spela dem med handikapplina, är det någonting att rekommendera också? Ja, men så är det ju naturligtvis. Man kan då spela minus ett, som det heter, Asian Handicap. Man får pengarna tillbaka om United bara vinner med ett mål. Vinner då ett högre odds om man vinner med två mål. Priser på drygt 1.80 får man om man väljer minus ett Asian Handicap. På tal om säsongsspel så stack ju du ut hakan här, eller jag vet inte hur mycket det är att sticka ut hakan nu, men för några veckor sedan så sa du efter Uniteds premiärvinst att jag tror att United kommer leda den här serien från start till mål. Ja, det gör de inte nu eftersom City har bättre målskillnad om man bara kollar på tabellen. Men låt oss säga att de är där i topp då, tillsammans med City, så tror jag att de kommer ligga där. Med tanke på hur stabila de såg ut redan, och dessutom de med en matchvinnare, vilket man har saknat i Manchester United otroligt mycket, i Zlatan Ibrahimovic, då tror jag att det räcker med stabiliteten här inledningsvis. Man är fortfarande inte i perfekt slag. Manchester United kommer bli ännu bättre. Svårt att se att de liksom ska halka ner i tabellen. Antonio Contes Chelsea får till exempel slita lite mer. Jag tycker det känns så stabilt med Manchester United att här står ändå fast vid det. Och vi vet ju vad som väntar efter det landslagsuppehåll som är i antågande, nämligen Manchester derbyt.
Det blir ju oerhört intressant. Hörrni, storlagen fortsätter att vara ute på banan under lördagskvällen. Real Madrid premiärar hemma på Santiago Bernabeu när John Guidettis Celta Vigo kommer på besök. Celta Vigo som gick på pumpen, väldigt förvånande mot nykomlingen i första omgången. Nu väntar Real Madrid som tog en väldigt imponerande och bekväm seger i sin premiär. Daniel, vad säger vi om marängerna? Ja, nej, marängerna var bättre än vad jag trodde senast. Jag trodde det skulle vara lite ringrostigt där. Flera spelare som har varit iväg både på EM och lite andra äventyr. Men de var riktigt bra. Intressant att veta här att Ronaldo har börjat träna. Det är fortfarande frågetecken idag, torsdag eftermiddag, om han spelar eller ej. Men man ska i alla fall ha med sig att Ronaldo eventuellt är med i truppen här i denna matchen i helgen. Bale såg väldigt stark ut, gjorde mål direkt. Han har själv sagt att han känner sig starkare än någonsin inför den här säsongen. Och, det blir en tuff uppgift för John Guidettis Celta Vigo, som du sa. Dessutom börjar Celta Vigo, eller John, på bänken i senaste matchen. Man valde ju att spela Aspas på topp, så att vi får se om John spelar eller ej. Summera det hela. Man brukar ju prata om nyckelspelare out som tunga faktorer i spel. Mm. Hur värderar man Cristiano Ronaldos vara eller icke vara i Real Madrid? Ja, men det ska alltid värderas högt. Sen vet man inte riktigt vilken form han kommer komma tillbaka till. Vi ska nog se Cristiano Ronaldo innan vi liksom lägger till att han verkligen avgör för Real Madrid igen. Sen är han ju ett sånt superproffs vid sidan av planen, det vill säga när han tränar och ser till att vara i fysiskt perfekt slag. Men det är klart att han är väl en av de absolut liksom, största nyckelspelarna som finns. Även för ett så stort lag som Real Madrid, vilket säger en hel del. Däremot så är inte John Guidetti riktigt där än, som Daniel är inne på. Kan komma. Kanske kommer. Hörrni, sista matchen vi lägger luppen på under lördagskvällen, det är mötet mellan Napoli och Milan, där Thomas Wilbacher har hittat en favorit i fara. Ja, jag tycker verkligen att Napoli är en favorit i fara. Efter att ha sett dem i premiären då mot Pescara så är det många pusselbitar som inte riktigt har fallit på plats i Napoli. Det var ett Napoli vi fick se i fjolårssäsongen vara väldigt stabila bakåt, där tränaren Sarri fick till den här backlinjen med Koulibaly inte minst då som en nyckelspelare. Nu verkar Koulibaly vara lite sugen på att lämna klubben, har bråkat lite under sommaren. Backlinjen såg oerhört skör ut mot Pescara, samtidigt som man då framåt hade problem. Higuain, 36 mål i fjol. Man har fortfarande inte riktigt ersatt honom. Det talas om att man ska försöka värva in Fiorentinas Kalinic, att man behöver verkligen en bomber där framme. Man tror inte riktigt på Gabbiadini. Det känner Gabbiadini av, för dåligt självförtroende. Så det är ett Napoli. Dels det, och dels utan en Insigne i form. En Insigne som också kontraktsbråkar lite. Det står liksom inte riktigt helt rätt till i Napoli. Och att de då står i 1,65 mot Milan tycker jag är alldeles för lågt. Så de är min favorit i fara. Om jag bara får nämna ett ord om Milan, så stod ju de för kanske förra omgångens hela största smällkaramell då, mot Torino på hemmaplan. Där jag trodde att det skulle bli många mål. Det blev ju otroligt öppet och mycket målchanser. Matchen blev precis så som jag hade önskat och förespått. Med Torino straff i slutminuterna, höll på att kvittera. Det är väldigt mycket Montella att vara inblandad i den här typen av holmgångar. Men även fast man möter Napoli på San Paolo, så känns det som att en stekhet Carlos Bacca kan hitta nätet igen. Ja, men det är verkligen så. Samtidigt som det ser svajigt ut i försvaret för Milan, och det kommer dröja om man ens någonsin sätter det försvaret vid Vincenzo Montella. Men att gå in på Napoli här till 1,65, det vill jag inte. Jag vågar heller inte gå på ett underdog-spel på Milan, för man vet inte riktigt vad man har dem. Så det är svårbedömt här, men 1,65 känns i alla fall lågt, så det är min favorit i fara. Finns väl ingenting att tillägga där, Olen Klint? Nej, jag köper den analysen helt och fullt. Då rör vi oss vidare till söndagen, där vi fortsätter att prata Milano-lag.
den här gången. Det blåsvarta Inter som tar sig an svensklaget Palermo hemma på San Siro. Ja, och det är ju en match som är rolig att prata om, kan jag tycka. Dels Inter då, många som säkert undrar vad håller Inter på med. Förlorade premiären mot Chievo. Ett Chievo som inte har värvat i sommar, ser precis likadant ut. Mycket erfarenhet, starka på hemmaplan. Men ändå då ett uddlöst Inter. Ny tränare Frank de Boer, han har inte satt sin prägel på laget. Flera av Interspelarna som sa det, det kommer nog dröja innan vi riktigt är på topp. Samtidigt så möter man då ett Palermo som också underpresterade i första matchen, såg inte alls ut att vara på tå. Där har vi en Quaison som inte verkar trivas jättebra, samtidigt som Hiljemark har väldigt mycket bud på sig. Och det är ett Palermo som har värvat konstigt i sommar. Alltså, om man har 5 minuter över ska jag verkligen rekommendera att gå in och kolla på den truppen. Jag lovar att ni kommer få googla på en hel del av de spelarna som Napoli har värvat in. Palermo. Makedonskt, ja, Palermo är bland annat en makedonsk skyttekung. Får se om han kan flyga vad det lider. Det finns också Haitham Alisami inhämtad från IFK Göteborg. Exakt, så det är mycket svenskkopplingar i det här Palermo. Inter står hur som helst i 1,38. Det kan mycket väl vara så att bitarna faller på plats här hemma på San Siro. I så fall blir det spel live. Om jag tycker att det ser bra ut första 10-20 minuterna, då kommer jag nog lägga ett Interspel. En spelare som Inter har förstärkt med till den här säsongen är Ever Banega som vi har följt i Sevilla de senaste säsongerna. Hur mycket tror han kan lyfta Inter? Otroligt mycket. Nu gjorde han inte i första matchen här mot Chievo, men han har varit bra på försäsongen. Han kommer bli jätteviktig för det kreativa spelet i Inter. Vi är med från start live när Inter tar emot Palermo på söndag 18.00. När den matchen är slut, ja, då är det Bilbao mot Barcelona. Det är toppmatcher stick i stäv den här helgen. Daniel, Bilbao har ju skärmat oss också de senaste säsongerna, men man såg väl ganska så bleka ut mot Sporting Gijón i första omgången. Ja, det stämmer. Förlust där, och det var inte helt oväntat. Bilbao har inte förstärkt någonting utav större värde det här året. Man får förlita sig på Aduriz igen, och han är ju bra, men han blir också äldre. Och laget ser lite tröttare ut än tidigare år, så att jag tror inte att vi får se ett Bilbao som är uppe och slåss om Europaplatser i år. Det har vi ju vant oss vid tidigare år. Barcelona gjorde en bra säsongsdebut, körde över Betis, vann till slut med 6-2, och det var en bra insats, och där ska man tänka på det att det är Arda Turan som täcker upp för den fortsatt saknade Neymar som får vila lite grann nu efter OS. Men det märks ju på oddsen också att Barcelona är rejäla favoriter. 1,50 borta mot Bilbao. Ja, det är ju så, precis som Daniel inne på här, man fick se ett klassiskt Barcelona krossa motstånd så som vi är vana att se dem i La Liga. Och så, som Daniel är inne på också med Athletic Club här, att de är svårbedömda. Det skulle mycket väl kunna vara så att man vaknar till lite nu inför sin hemmapublik på San Mimes där man är lite bättre än på bortaplan. Så, men 1,50 på Barcelona, det är lågt bortaplan. Men Daniel, det här är väl också en sån här match det kan vara bra att vara med på live? Ja, det är det, och skjuta in lite grann där att Barcelona fick ju två väldigt bra, man får kalla det träningsmatcher, det var ju faktiskt tävlingsmatcher när man mötte Sevilla här, så att det var, jag tror att Barcelona är uppe på en lite högre nivå i år än vad jag har sett de tidigare premiärer. Dock inga rekommendationer från start, det hittar vi istället i mötet mellan Villarreal och Sevilla, matchen som avslutar av spelare för spelare och den här spelhelgen 22:15 på söndag. Daniel, här sneglar du åt bortalaget som imponerade i alla fall offensivt i sin premiär. Ja, det stämmer. Vi får se om det blir kvällens räddningsplanka eller om det har gått bra i helgen och man kan njuta lite av matchen. Skämt åsido, Sevilla ser intressant ut. Man har en ny coach inför året. Det är för övrigt Chiles gamla landslagscoach. Man kör med en hel planspress, kräver väldigt mycket av spelarna. Men även där gillar jag att Sevilla har ju fått en rätt så intressant försäsong. Man har mött Real Madrid och man har mött Barcelona vid två tillfällen. Så att det är ett lag som är uppe i högt tempo, och forceringen där mot Espanyol när man då till slut vann 6-4 var ju minst sagt imponerande. Så att jag ser fram emot att se Sevilla i år.
Även om de har tappat bland annat Gamero på topp, så finns det gott om kvalitet i laget. Villarreal omvänt. Man har en svagare trupp i år än i fjol. Och man spelar en väldigt tuff match. Jag såg det mesta av den. Man mötte Monaco på bortaplan i kval till Champions League i veckan. Och det var en jobbig match för Villarreal. Man borde ha fått en straff vid ställningen 0-0, förlorar istället 1-0 och åkte ur Champions League. Så att, jag tycker att det är mycket som talar för att Sevilla kommer till den här matchen med bättre förutsättningar. Och så tar vi hängslarna och livremmen, Dronobet. Ja, jag gör det. Dronobet, Villarreal är ju favoriter i kraft av hemmaplan, så att jag tycker att det är en match som är i stort sett 50-50, och således är det ju spelvärde på 2-10, Dronobet på Sevilla. Pengarna tillbaka om det skulle bli kryss. Sevilla bara fortsätter att imponera trots att man tappar nyckelspelare efter nyckelspelare. Till den här säsongen alltså Banega, Krychowiak, Gamero och tränare Unai Emery bort. Men det är ju så varje säsong, och så tror man inte kanske på dem riktigt inför säsongen, och sen så gör man ytterligare då bra säsonger. Inte bara i La Liga utan för all del även i Europa. Men det är ett Sevilla som, precis som Daniel är inne på här, med ny coach, nytt sätt att spela. Jag tror att man bara kommer växa in i den här säsongen och bli bättre och bättre, och varför inte börja med, men fortsätta med ytterligare en vinst där borta mot Villarreal. Om inte du, Daniel, har någonting att tillägga, så får vi tacka för den här gången. Fullt nöjd, tack för mig. Och med det så avslutar väl vi av spelare för spelare med Europafokus till den här helgen. Ja, men vi gör det, och så ser vi fram emot en riktigt skön helg. Börjar på fredagskvällen. Överspel på Espanyol Malaga, och sen så fortsätter vi genom hela helgen. Det blir grymt. Och vill ni ha fler tips från Daniel Olenklint och Thomas Wilbacher, så följer ni dem med fördel borta hos Football United. Med det så säger vi tack och hej.